trädgården idag? Har du varit ute i trädgården idag? Ja, och fångar ni några bollar idag då? Ja, fångar ni några bollar? Ja, så... Ja, så man kunde kanske... Ja. Lekte du med Pondus? Lekte du med Pondus? Ja, så lekte du med Pondus, jaha. Och det var roligt då? Ja. Ja, det man kunde... Ja, så. Ska fråga om hon tycker om matte. Ja, du tycker om husse ju. Ja, Matte då? Du tycker om matte? Nej, tycker du om matte? Nej. Tycker du om husse då? Tycker du om husse? Sitt, Pondus. Sitt. Ja. Vad skulle du säga? Va? Vad skulle du säga? Vad skulle du säga? Vad ska du säga då?